Hallå allesammans, Albin här och gud vad många vloggar utomhus jag gör. Och som vanligt jag ber om ursäkt för ljus och ljud. Så jag får göra sådär. Nej, det ska jag inte göra. Men som sagt, jag spelar in det här utomhus med min mobil. Så därför ljuset ju blir lite konstigt. Klockan är typ... Jag har ingen klocka. Jag har varit så delat ut lite panda grejer från pandaförsäljningen. Men det är värsta du får. Typ. Så. Det är så. Gud, här blir det mörkt. Nu får jag hålla så här faktiskt. Så att jag syns något. Nej, det där är ju runt här. Så. Spooky. Nej, jag måste rikta mot trappen här. Någonting. Jag ser inte ett dugg. Lamporna funkar inte. Okej, det här är troligtvis redigerat med min dator. Och då kommer det komma ett klipp. Här, kanske. Antingen här eller i slutet. Så. Ja. Och det är från stan idag. Där var en lite konstig grej. Enligt min mening i alla fall. Så tror jag att jag måste gå till andra sidan. Det är inte jättelångt annars än vägen, men jag måste till Sörby. Det är inte jättelångt från Tybli egentligen, men jag måste gå runt där lite med dela grejerna. För imorgon är det julafton. Det är dagen före doppade dagen idag. Sorry. Nej, jag började spotta lite. Och måste jag lära ut för det är troligtvis julklappar. Men jag tror jag kommer få otroligt mycket dricks. Eller så kommer folk kika att det är korkar som kommer dit på julafton. Om jag nu går dit på julafton istället. Okej, det där klippet jag pratade om det kommer sist. Typ. Herregud. Nej, jag sticker hem. Jag orkar inte dela ut när det räcker att jag har delat ut typ två saker. Jag fick bara betalt för en. Nej, de hade inga kontanter hemma så jag får ta den sen. Uff, lämnar mig brevlån imorgon. På självaste julafton. Doppade dagen. Dagen före juldagen. Två dagar innan annan dagen. Där är ett barn. Och där är en sopstation. Jag är trött. Nej, jag kommer bli förkyld om jag går så här. Jag får skynda mig dit imorgon. Så. Syns jag lite. Även om du är scary. Här blir det typ ljus. En gatlykt i alla fall. Inte här då, men här framme. Oh, kolla, fina träd. Eller, upp på sina träd. Här blir en gatlykta. Aj, shit. Här är inte en gatlykta. Här är en gatlykta. Jag är jättetrött. Ja, jag är snart hemma, så hur som helst, vi ses imorgon då det kommer lite specialvideo. Så här, jag klipper ihop lite. Ja, ni förstår allt det här. Och så glöm inte att gilla, kommentera, dela, prenumerera och... Det är sex saker jag brukar säga. Gilla, dela, kommentera, prenumerera. Berätta för andra och kolla på den gamla och framtida videos givetvis. Som imorgon där det kommer komma antingen en jättelång eller flera korta. Men vi ses och fortsätt kolla så kommer det där konstiga klippet från stan. Hej då.